Start om 5 minuter, 5 minuter till start. Och då har de cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Det börjar med galopp för nummer 10, Gärdsjö. Milla galopp för 6, Lättvoll. Ellie galopp för 4, Höstbo, Lillemor. Galopperar gör 12, Börke Billy, samtidigt som 8, Berglund Oda tar hand om täten. Följde bakom av 5, Grudebambi, 2, Se på mig och 1, Grådebo. 5, Grudebambi framme för att överta täten i andra spår en bit ner, ett Grådebo, 9, står med Sperta. Längre ner också 11, Rainflax, som är 3 i andra spår, samtidigt som vi har ledarskifte där framme. På väg upp för att passera 500 meter, nummer 5, Grudebambi. Är det som kommer till halvvarvet på kilometertiden, 1:24,5. På gång då via tredje, nummer 11, Rainflax. Bit ner i andra spår, 9, Stommens Berta. Invändigt 3, Klackloke. Vi har 4, Höstbo Lillemor med i fältet efter sin galopp. Där bakom också nummer 6, Slättvolelli. 12, Börke Billy på väg att ansluta till klungan. Det är när vi har de här med halva distansen kvar. 5, Grudebambi i täten. 11, Rainflax finns där i andra spår. Provar ifrån kön gör 9, Stommens Berta. Har med sig det bakom 4, Höstbo Lillemor. Det kommer upp för att passera 1000 meter varvet där. Tiden är 1:25. 5, Grudebambi leder med 11, Rainflax på utsidan. Vi har 8, Berglund Oda där bakom i rygg på ledaren. Fram där bakom nummer 9, Stommens Berta. Då är 8, Berglund Oda där mellan hästar. 5, Grudebambi som leder med 11, Rainflax på utsidan. 8, Berglund Oda finns där bakom som tredje. Men är utan lucka, för i tredje spår finns nummer 9, Stommens Berta. Kommer där vid upploppets början. Nummer 5, Grudebambi leder på utsidan, 11, Rainflax. Det är 5, Grudebambi. 11, Rainflax kommer upp på utsidan. 5, Grudebambi fortfarande framme med mindre än 100 kvar. 11, Rainflax finns där i andra spår. Det hårdnar till mellan de här två sista biten in mot mål. 5 eller 11 kommer här med nummer 5, Grudebambi. Oh,
Resultat lopp 5, V64, 2 dubbelkuppen, försök 2 i meeting 4. Här segrade nummer 5, Grudebambi och... Vinnaroddset på Grudebambi 6.43. Platserna är Grudebambi NO92, Reinflax NO53, Berglundoda 13.60. Vinnaroddset 6.43, platserna NO92, NO53, 13.60. Segertiden 24.09, tvillingen den ger 11.02, kombo 31.10.